Nej, det är en radda av olika omständigheter. Jag hade ett stort antal bilder då i telefonen ur ett medicinskt perspektiv då. Ja, det var mars 2020. Pandemi. Jag stod där med telefonen och... Så råkade han väl, kanske telefonen var blöt också, något sånt där liksom. Jag var väl lite tankspridd antar jag, så jag råkade. Ja, jag råkade. Ren olyckshändelse. Vet inte hur, jobbar inte med IT direkt. Och sen skulle jag bara vara inne i några inställningar. Och vips hade jag skickat till de här bilderna och till ett stort antal kvinnor som jag tycker om. Skicka en dick pic helt enkelt. Till en kollega på jobbet som jag tycker mycket om, en kvinna. Det ska inte vara så lätt. Man är ett offer för mobiltillverkaren.